Jag heter Magnus Gustafsson. Jag är fastighetsförvaltare för Stockholms slott. Och just nu befinner vi oss på Stockholms slotts tak där vi har installerat en stor solkraftsanläggning. Vi har ökat ytan med ungefär 1400 kvadratmeter. Den tidigare ytan låg på strax under 1000 kvadratmeter. Vi får nu möjlighet att nästan producera 30-35% av energibehovet lokalt på Stockholms slott. Den nya anläggningen går ifrån den andra skorstenen hela vägen runt till lanterninen som man ser där borta. Jag heter Erik Kampman och är slottsfogde på Stockholms slott. Det här taket då som färdigställdes 1754 var ritat av slottets arkitekt Nicodemus Tessin den yngre. Det som var en central idé i Tessins utformning av det här taket var att allting egentligen har en mindre fasad mot det som vi kallar för inre borggården och har en högre fasad mot staden. Och det var helt enkelt därför att Tessin ville att slottet skulle se större ut mot staden och samtidigt skulle se mer intimt och mindre ut på insidan. Och det har gjort att vi har pulpettak som sträcker sig runt omkring det som vi nu ser bakom oss här som kallas för högborgen. Det var en väldigt bra förutsättning för att vi tillsammans med Fastighetsverket skulle kunna montera de här panelerna som vi ser runt omkring oss här på taket. Och det är just på grund av den enkla faktum att solpanelerna syns i princip inte från någon annan plats än från himlen. Det här tillskottet är ett väldigt viktigt verktyg för vår verksamhet att arbeta med hållbarhet och 2030. Jag tror att Fastighetsverket, Kungliga Hovstaterna tillsammans ser det här som hög prioritet och vi försöker tillsammans alltid hitta nya enkla möjligheter som gör att vi faktiskt kan genomföra sådana här stora och viktiga projekt. Det är superviktigt att vi ska hitta energieffektiva sätt att driva våra byggnader på och vi har ju miljömål som vi går emot varje år, så att det här är ett stort steg i riktning att uppnå de miljömålen.